Och till sist så vill jag påpeka att det inte är lätt att doktorera i stenforskning här på det ekvestrianska steninstitutet. Jag är så stolt över varenda en av er. Eller inte... Ja, alltså faktiskt bara dig. Mina bärrar och higstar! Och är det där en magnesiumrik basalt? Det är en stor ära att få presentera vår avskedstagare, Maud Pye. Ursäkta mig, Dr. Pye. Jag heter Maud. Ja, det är du! Så grym tant! En gång till! En gång till! Det kommer mer, Pinky. Jag heter Maud. Pye. Tackar. Du var helt otrolig! Jättebra tant! En gång till! En gång till! En gång till! My little pony. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Det är så det ska vara, och med magi så går han bra. Det är My Little Pony. Det är vänskap, det är magi som gör mig glad. My Little Pony, vänskap är magiskt. Stensäker vänskap. Sakta ner, Pinkie Pie. Du flyttar till Ponyville. Det är inte fullkomligt bestämt att jag flyttar dit. Såklart det, Toke. Du sa. Det finns inget kvar att studera på stenfarmen, så jag kanske flyttar till Ponyville. Jag funderar även på spökravinen. Redan börjat, men det var inget skämt. Spökravinen! Den där hemska, ursliga, okuliga, ensamma klyftan mitt ingenstans! Där, eller Ponyville. Men Ponyville är så... Och spökravinen är så... Stenarna får bestämma. Men hur blir det med BSFA? Det är därför jag ger Ponyville en chans. Så allt jag behöver göra är att bevisa att Ponyville har bättre stenar än spökravinen. Antagen. Vi lämnar dina grejer hos mig, sen är det bara att hålla i sig, för det kommer att bli stenhårt! Okej. Okay. Spökravinen kanske har stenar, men vår juvelgrotta är stencool! Va? Ja? Och kolla! Man vet aldrig vem man träffar! Maud Raring! Så trevligt att träffa dig igen! Åh, grattis till din examen! Vad gör du nu då? Pratar med dig. Ja, om ditt tränade öga råkar se en chartreusjuvel så vill jag gärna hitta en sån. Här igen. Åh, du är helt otrolig! Den här kommer verkligen få min klänning att sticka ut på Countess Coloraturas releaseparty. Vet du hur ovanlig den är? Sånt här händer bara i Ponyville! Det är faktiskt en väldigt vanlig sten. Va? Alla de här är väldigt vanliga stenar. Är de? Jag menar, såklart vet jag väl att de är. Det var därför jag inte tog med dig hit för att impa på dig. Jag ville bara att du skulle få möjlighet att säga hej till din gamla kompis, Spike! Hejsan, Spike. Bra gjort, Maud! Då stryker vi det från listan! Du fattar vad jag menar! Fuck! Nu drar vi, för nu ska jag visa dig något som kommer få dig att utropa okej! Okay! Okej. Okay. Där ser du!
fanns innan, va? Visst blev du erkänd? Många byggnader är gjorda av sten, Pinky. Det är ett väldigt stabilt byggmaterial. Men det här stället kom från ingenstans efter att en magisk juvelnyckel följde en regnbåge och åkte ner i marken. Alltså, har du någonsin sett sådana här stenar? Ja. Hör ju inte! Vi såg nyss flera hundra sådana i grottan. Men, titta på de där stenarna! Det där är stickbuskekapslar. Det där är en sköldpadda. Växtiden står det på en sköldis! Vänta lite! Vad är det där? Det är en stenformad som Lyra Heartstrings! Värsta klippan! Antar att du inte kommer flytta till Ponyville då då? Stenarna i spökraven fattar inte hur lyckligt lottade de är som får dit dig. Stenar är inte enda anledningen till att jag överväger Ponyville. Du sa att stenarna får avgöra. Jag är helt klart intresserad av exotiska stenar. Men jag har alltid studerat dem ensam. Jag kan ta att studera mindre intressant sten om det betyder att jag har någon annan att prata med förutom sten. Menar du att du vill ha en vän? Skulle inte ha något emot det. Madeline Daisy Pie! Det här är pläcklet! Vad söker du en vän? Lägg fram 6 grejer som du anser är det viktigaste och gradera dem mellan 1 och 7. Det är 7 viktigt och 1 är... Det är inte svårt att hitta en pony som jag gillar. Det är svårt att hitta någon som förstår sig på mig. Jag förstår dig! Du är min syster. Det är annorlunda. Mad, du är så bäst! Man vet aldrig när vänskapets plikt slår ner. Det kan komma en pony dundrandes ut från den här dörren när som helst och blir din bästa vän! Alltså, jag trodde verkligen att någon pony skulle dundra ut därifrån. Oj, mitt fel. Helt och hållet mitt fel. Är det okej? Oh, jag borde nog ha satt mig för. Du ser verkligen bekant ut. Har vi träffats förut? Ja. Jag visste det! Va? Oh, nej, vänta, säg inget. Jag hade hoppats att du skulle berätta medan jag låtsades försöka minnas. Hur är det här ens möjligt? Jag reste runt i Equestrian för min doktors avhandling. Psst, kan du någonting om stenar? Ja. Har du någonsin stött på någon slags supermäktig sten som kan kapsla en cutie-mark-magi från, jag vet inte, en hel by? Ja, i stora grottan. Du, jag har en idé! Vi berättar inte för någon annan om det där med att du kan ha råkat hjälpa Starlight och förslava en by! Berätta inte för någon! Det är inte som att hon har förslavat någon den senaste tiden. Det var jättekul att se dig igen. Jag måste göra några ärenden. Erbjud din hjälp! Va? Erbjud din hjälp! Vill du hjälpa till? Vill jag det? Såklart du vill! Gå nu! Okej. Stenar får olika egenskaper när de interagerar med magi. Med den rätta stenen så kan du regera över hela Equestria. Nu driver du med mig. Gör jag. Okej, vad gillar du förutom stenar då? Mineraler, platt tektonik. Ja, och så stand-up såklart. Jag gillar drakar. Drakar är kul. Ha.
är att inte göra konstruktionen allt för tung. Men om den är för lätt så får man ingen stabilitet och då funkar det inte att tackla vinden. Jag gillar verkligen drakar. Jag börjar förstå dragningen. Pizzaleverans! Åh, Moro Starlight! Är ni också här? Wow! Vilket sammanträffande! För jag skulle just leverera en pizza till... dig! Så hur är läget? Vi hänger lite. Åh! Ni kan ju använda den här stunden till att bli vänner och snacka känslor. Till exempel, känns det som att du blir vänner? Jag känner som att jag inte vill snacka om känslor. Bra! Kör till nästa! Jag känner att jag älskar att ni blir bästa vänner! Alltså, er vänskap kan vara vänskapen som gör att mor flyttar till Pony vill! Känner ingen press, Starlight? Men, hallå! Var tog ni vägen? Ursäkta min syster. Hon är alltid rätt så taggad. Ja, jag vet. Men hon lugnar alltid ner sig. Så småningom. Varför tycker du att stenar är så intressanta? Alla har sin egen berättelse. Som sten här. Här syns det att han är över 2000 år gammal. Du ser ut att vara max 600. Wow! Hur kan du se det bara så där? Jag fick inte mitt diplom för att jag kan riva av ett gitarriff som ingen annan. En till anledning att jag gillar stenar är att de inte retar en om man är annorlunda jämfört med andra. De är vackra och starka, men de dömer en inte eller får en att känna sig utanför. Jag tror att jag också börjar gilla stenar. Den är ihålig. Det är granit. Ihålig granit är mycket ovanlig. Liknande. Nej, och det är ovanligt för mig. Här är ni ju! Jag tror att ni gick åt olika håll, men ni fattar inte lyckliga att ni är tillsammans och jag kan få föreviga vänögonblicket! Första gången ni upptäcker en underjordisk grotta! Jag längtas när ni blir gamla och sitter och äter pistagenötter tillsammans och berättar här för era barnbarn! Behöver vi inte vänta på. Det måste finnas en formel som... För oss härifrån, grabben. Alltså, sten, det där var helt otroligt! Nej, det var sandsten. Mer sand än sten, tydligen. Nu får ni ha dem här kring halsen så att inte tappar bort er igen, tokisar! Nu kan jag följa er kompisutveckling bättre. Och imorgon kan vi ha en vänskapslunch! Vad gillar ni för omelettmuffins? Jag älskar jalapeno och choklad! Ja, jag vet inte riktigt om jag hinner det. Ni kommer ångra er när ni känner den goda doften! Kom nu! Hoppsan! Morgondagens lunch kommer att bli den godaste någonsin! Ja, på tal om det. Problemet är att när ni var ensamma så kunde ni inte få in någon data över er vänskapsutveckling. Fick du henne att le? Hur var hennes mungipsläge? Pickade du mer än 5 gånger? Och hur många gånger låg du så här? 0 gånger. Men Maud, var inte så hård mot dig själv. Du har Ponyvilles bästa kompisonare på din sida. Jag går bredvid dig hela vägen. På tal om det, din kosjäl är full av, tokis. Pinkie Pie, jag uppskattar det du försöker göra, men... Strunt samma. Oroa dig inte, Maud. När du ser min lunch kommer du inse att allting kommer att bli bra. Och sen har jag planerat en superbra vänskapsaktivitet de följande 17 dagarna. Du och Starlet kommer att bli bästisar på noll tid. Godnatt! Mm! Oh,
Pinkie Pie, tack för att du ville hjälpa mig skaffa vänner. Men det är stenarna som måste välja åt mig. Och spökravinerna har så mycket bra sten. Jag kommer inte ha tid med vänner. Det blir bättre så här. Tråkigt att det inte funkar. Maud. Så, vet du vad? Jalapeno-choklad-muffins låter hemskt. Det går bara inte. Mot bara stack i natt! Oj. Antar att spökravinen verkligen har de bästa stenarna. Varför kunde ni två inte bara bli vänner? Pinkie Pie, jag gillar Maud. Gör du? Ja, hon är skum. Hallå! Nej, jag menar det som något bra. Hon ser världen på ett helt annat sätt än någon annan jag någonsin träffat. Hon accepterar mig för den jag är. Hon lärde mig att en sten aldrig bara är en sten. Och hon kan få allting att bli kul. Vi hann aldrig säga det, men vi förstår varandra. Började ni verkligen bli vänner? Jag tror det. Men du, liksom, nästan kom i vägen. Du har rätt. Det var lite hårt. Vi kan säga att du förstörde allt hela tiden. Ännu värre. Det jag försöker säga är att... Jag måste gå! Tada! Vänskapsläxan. Lärd. Suck. Smaragd jaspis. Det här måste vara min lyckodag. Hej Pinkie Pie. Jag hittar smaragd jaspis. Är du okej, Maud? Den där ålen åt nästan upp dig! Vilken ål? Jag hade inte behövt komma hit. Jag har det jättebra ensam. Jag har till och med fått en ny vän. Är det en sten? Ja. Maud! Jag hör inte hemma i Ponyville. Det bevisar bara att jag ska vara själv, som jag alltid har varit. Säg inte så! Allt är mitt fel! Jag trodde att jag visste allt om att skaffa vänner, men jag kände inte ens min egen syster! Jag tvingade dig att gå min väg, men min väg är inte din väg! Den här vägen. Exakt så! Nej, den här vägen. Jag vet att du gjorde det av kärlek. Du är min bästa systervän för alltid. Jag älskar dig mer än allt i hela Equestria! Och du smälter mitt hjärta lättare än natriumrikt plagio- och laserfältspat. Jag vet inte vad det betyder. Men snälla, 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 snälla! Ge Ponyville en chans till! Och viktigare än så, ge mig en chans till! Och lämna dig i fred. Vad tycker du, Sten? Du är tillbaka. För gott. Det här betyder inte att vi måste börja prata känslor, va? Knappast. Sen kanske vi kan inreda mitt nya ställe. Absolut. Var ligger det? Alltså... Det ligger inte direkt i Ponyville, snarare som i en förort. Det är perfekt.
jag sticker, jag går. Jag är inte så här. Då tappade jag på. Okej, nu går jag på riktigt. Hej då! Fel väg.